så du använder en iPhone, iPad eller iPod Touch och vill öppna datorversionen av en hemsida på Safari eller Chrome. Det är enkelt och så här gör du. Vi börjar med Safari. Öppna appen och hemsidan du vill besöka. Tryck på dela-knappen längst ner. Scrolla åt höger i bottensektionen och tryck på begär webbversion. Och då är det klart. Om du använder Chrome, gör så här. Öppna appen och gå till webbsidan du vill besöka. Tryck på de tre punkterna längst ner till höger. Scrolla ner och tryck på begär webbversion. Och det var allt. Gilla klippet, lämna en kommentar och prenumerera om det hjälpte dig. Det finns många hjälpande klipp här på kanalen och det kommer fler.